BK Häcken, guldfavoriter att ta hem det första SM-tecknet i e-allsvenskan, leds av Olodito Arbin, 17-åringen som har haft svårigheter i inledningen av den här turneringen, förlorat sina två första matcher. Det är ju enormt mycket. Ronaldo i pris på de här båda lagen också. Det är ett av de dyraste lagen för BK Häcken här, mot ett av de billigaste som Ture har. Eusebio vänder om och skjuter. Det är väldigt stor press från Ole som gör superkanonanfall här. Ronaldo! Oh, vilken räddning! Till vassa kontringar om det behövs. Eusebio! Så här långt har Courtois storspelat för Ture och för AFC. Det är lite av hans trademark Ture också. Spela aggressivt och kunna kontra vast på de här spelarna. Här kommer hörnan in. I väg va? Nej, bra ändå. Mbappé. Ja, för den första halvleken är över. Ture lyckas hålla nollan för sitt AFC. Olelito låg på, men det är 0-0 i paus. Kanté. Eusebio. Skjulit. Ska dra på här och skjulit. Nej, jag gör inte det, men skottet kommer ändå i mål. Olelito sätter dit bollen för BK Häcken. Och det är ett inhopp också från Son som sätter den där i 74 minuten. Häcken leder och Olelito har gjort mål. Ja, men där hängde väl ändå i luften. Olle höll matchbilden, han gjorde matchen till sig. Och han hittade till slut den där luckan när Son i princip är friställd med målvakten. Andra spelarna, så han tog alltså andra mittbacken bakom och visste att han skulle ta bort passningen som kom. Långt försök mot Courtois, men det hjälper inte. Olelito har tagit sin första seger i e-allsvenskan. Han besegrade Ture från AFC. 1-0 slutade matchen. Dags för returmöte mellan AFC och Häcken. Vi har 1-0 till Häcken efter det första mötet lagen emellan. Vi ser i orangea tröjor Elias Forsling, 20-åring från Stockholm, som har mött både Olelito faktiskt och Ivan Boros Legend. Precis, och då förlorar jag faktiskt bara med ynka 1-0. Mm-hmm. Men jag kanske hade lite tur. Vi får väl se. Här kommer i alla fall Häcken. Här kommer Ronaldo. Titta! Titta vilka tricksfinter han har! Så kommer ifrån vänster sett med AFC-keeperns ögon. Mbappé kliver in härifrån, lägger upp bollen och så avslutas det med Nico De Gea. Ledningsmål här. Har 1-0 att gå på och här kommer det ett skott utifrån från Ivan Lapagne som gör att vi har 1-0 för BK Häcken i den här matchen. 2-0 totalt. Lionel Messi trycker på utifrån. 1-0. Och där såg vi väldigt många raka passningar också och Messi tar en perfekt löpning in där i straffområdet. Det är den där lilla luckan som finns och ett finesse-shot som... Men kommer inte fram den gången åt andra hållet istället då. Med Messi skjuter mot bortre. Rio Ferdinand tar bort. Och det är så mycket Häcken just nu och spelet fortgår och Messi skjuter 2-0 för BK Häcken. Där var det plötsligt tomt på AFC-försvarare och Messi gör sitt andra mål för matchen. Ja, det är inte en lätt uppgift som Elias sitter på just nu. Han var tvungen att gå offensivt när det är två mål i baken, ett bortamål också som är i baken. Och han måste göra mål mot en av världens bästa försvarare. Så att det blir ett förändring att Neymar ska ta frisparken istället. Så blir det. Skjulit petar, Neymar gör en dragning, försöker ta sig vid varann. Misslyckas med det och då har Häcken bollen igen. Men det är riktigt bra tänkt av Elias att lägga över den så här till Neymar, men finten kom lite för tidigt. Han fintar liksom in i försvaren istället för att förbi honom. Åh, den bollen på djupet är strålande bra. Boras Legend Messi kan gå för ett hattrick här. Skottet kommer i mål! Lionel Messi, 3-0 för Häcken. Och det är inte många som spelar med Leo Messi, men det gör Boras Legend och det gör han ju helt rätt i. Hattrick nu för Lionel Messi. Och just Leo Messi har varit så kanonbra för Boras Legend i andra matcher också. Men jag måste bara säga att Boras Legend visar sin storhet i den här matchen. Han är jättebra både offensivt och defensivt. Och ju andra spetsspelare och många team of the year kort framförallt. Mm, här kommer just nämnde skyldigt. Och här kommer Paulinho! Där kommer 4-0-målet! Har ni sett? Vilket skott! Och Boras Legend jublar över att Paulinho är målskytt i e-allsvenskan också. Det där måste vara den mest oväntade målskytten vi kommer se i hela den här serien. Ibrahimovic. Ja, titta på Zlatan. Vackert. Ja, det är snyggt. Riktigt bra kombinationer. Han bjuder på något där på slutet, Elias i alla fall. Men det blev en stor seger för Boras Legend mot Elias. Häcken 4, Eskilstuna 0. Och de vinner totalt med 5-0 alltså.